Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Björn Tass, Daniel och Björn. Dagens film är Furiosa och jag tänkte att vi skulle göra som en varning att det är en väldigt ny film så att vi kommer prata om en hel del spoilers. Så vi tänkte varna för det. Jag kan ju ta lite grann filmen i korthet. Det är ju att det handlar väl delvis om Furiosas uppväxt från liksom barndomen till fram till Fury Road. Och hela den resan. Jag tänkte om ni skulle kunna fortsätta med lite mer i korthet. Ja, filmen är ju liksom uppdelad i kapitel som hanterar ju delar av hennes uppväxt från 8 till 18 och det blir liksom episoder. Jag vet inte riktigt hur mycket jag ska prata om handlingen här. Någonting ni vill säga? Ja, alltså vi följer hennes uppväxt då. Hon blir bortförd tidigt. Och det fick vi ju veta redan i Fury Road. Så det här är ju en mer detaljerad utveckling från hennes perspektiv då. Så vi får ju bara se en glimt av Maxine här. Jag tror det är en scen också från Fury Road. Jag tror det. Det ska ju För det är där Fury Road börjar. Typ. Mm. Precis. Det är ju intressant. Så något mer än så behöver man ju inte säga. Man får tidsperspektiv vart någonstans i filmen den kopplar från den här filmen till Fury Road då. Ja. Sen märker man ju liksom ganska tidigt i filmen. Tänkte jag ju att man får ju se liksom innan det där gröna landet eller vad jag tror de kallar det för Greenland. Alltså innan det hade liksom surnat och blivit ett träsk i Fury Road. Ja, just det. Land of Plenty eller vad det är. Green place of many mothers. Ja. Ja, det är en oas i Australiens outback som har liksom blivit ett ställe där folk kan överleva. Och det är där hon växer upp och tills det att hon blir tillfångatagen av rövare då. Jag kände ju också att den här en av skurkarna i filmen så var det Demetrius eller något sånt. Dementus. Han kändes ju lite grann som Joker i filmen. Hur hans karaktär var liksom. Han är väldigt excentrisk kan man säga så. Oh ja, han har ett mycket. väldigt passande namn. Mm. Ja. Och sen, Och han spelas ju av Chris Hemsworth. Chris Hemsworth. Ja, exakt. Jajamän. Han gjorde faktiskt riktigt bra som en skurk. Mm. jag tror det är väl också en av de första filmerna när han spelar som skurk. Han har ju ofta spelat som hjälte. Ja, han är väldigt känd som Thor i Marvel-filmer. Alltså. Han fick ju lite kritik för det att han har lite för mycket Thor i sitt Demetrius. Men jag tycker att det var inget jag märkte av. Inte jag heller faktiskt. För det var det jag var rädd för när jag gick in i filmen. Liksom. Men jag tänkte inte så mycket på att det var Chris Hemsworth. Jag tyckte han gjorde en väldigt bra roll som en villain. Mm. Där i början när han blev introducerad så tyckte jag, men ja, som han hade stilat skägget så såg det där var Thor i mina ögon. Men när historien bet ut sig så blev han ju som sin egna karaktär mer och mer. Så att jag förstår bådas perspektiv. Men när jag såg Thor där i början så tänkte jag, det här kan ju gå åt ena eller andra hållet. Men jag tyckte det blev bra ändå. Sen var det ju liksom lite kul när man såg honom att han åkte på typ som en sån här variant av romersk hästkärra. Och sen så var det
3 stycken motorcyklar istället för hästar. Vad heter det på svenska? En chariot. Stridsvagn. Ja, jo. 3 cyklar kopplade till en vagn. Ja. Det såg väldigt komiskt ut, måste jag säga. Ja, det stack ut en hel del med tanke på resterande är ju som gangsters på motorcyklar. Med olika Wasteland-motiv på deras cyklar. Och så kom det en chariot där cyklandes. Och sen hur de måste ha kopplat de här 3 cyklarna för att han stängde ju av motorcyklarna på samma gång. Och hur han styr dem också. Ja, men han hade ju någon som satte fram. Ja, han hade ju det i varje fall 2 delar av filmen. Men han körde en ensam också en gång. Då stängdes det ju alla av på något vänster. Om det var någon snabb koppling eller någonting. Ja, det är mycket möjligt att de har gjort någon ful koppling. Mm. Men han hade ju en undersåt som satt framme vid cyklarna. Som visades då. Det var ju väldigt tydligt att många av de här motorcyklisterna hade ju tendens att styla deras hojar på många olika sätt. Allt ifrån det skräckinbundna till, ja men här har vi skrot, vi måste lappa ihop det på något sätt så vi har en fungerande cykel. Jag tänkte en av de mest komiska, det var ju typ en som hade använt typ en del av en manic. Ja, mannequin, ja. Mannequin som strutt fram, ja. Det är lite skräckinjagande det också. Ja, de har ju en förmåga att vara lite creepy. Sen så gillar jag ju också de här... Det var väl en av de olika områdena som hade typ någon... Inne i hans rum var det typ någon sån här variant av renässansmålning. Ja, just det. I Gastown. ja, Gastown. Och sen när det här gänget hade tagit över det, då var det som att de hade tagit någonting och bara censurerat över alltihopa. Det de hade gjort det var ju... De hade ju täckt över den originella målningen som den här originella... Den människan som styrde Gastown innan de kom in och tog över hade ju målat det väldigt fint efter den här målningen som var på ett magasin då. Och sen när de hade tagit över några år senare så hade de ju täckt över målningen och i princip kluttrat över från det ena till det andra, hade typ dragit över en hand över en av människorna. Alltså typ en tredje arm bara gjort på vit färg. Det såg ju för jävligt ut, men idén var ju att de hade ju kluttrat över den originella målningen och det såg ju ut som att det var ju brutala människor som inte hade någon taste utan de gjorde vad de ville. Ja, det är lite yttring av det förfall som den här Dementius för med sig när han försöker ta över området. Ja. Överkasta de som styr och sen ta sin egna styre, även om det har sina efterföljare som är oftast ganska kaotiska. Sen var det ju en grej som jag tänkte på lite grann från när vi gjorde Fury Road-avsnittet. Vi pratade om att man fick inte se så mycket av de här olika områdena i den filmen. Men då var det som att man fick svar på att Demetrius hade ju liksom förstört ganska många av dem under hans resa. Jo, Dementus höll på att spränga upp Gastown där då. Eller i varje fall... Han hotade att förstöra. Han hotade att förstöra det. Och i varje fall kripplade Gastown på olika sätt. Och då, Bullet Farm senare. Precis, Bullet Farm så hade de ju försökt ta över. Och de hade ju, förstört en hel del på vägen ut så att säga. De förstörde ju allt från den här bryggan där de hade, vad var det? Typ nästan ett vattentorn men full av kulor istället. Ammunition alltså. Så där hade de ju dragit ner hela det tornet. Ja, men det är intressant att se de där ställena liksom för vad de är liksom. Det är ju Gastown som är byggt ovanpå en stor oljefläck i princip. Bullet Farm är ju en blygruva egentligen. Har vi någon koll på vad The Citadel var för någonting innan? Ja, det är en vattenreservoar som då de som kontrollerar den kan ju liksom... Ja, det är ju ett
system liksom, det här pratar vi om med Fury Road också, att de här 3 samhällena är ju beroende av varandra. Och då har de som en sorts utbyte där då, med dricksvatten och bensin och ammunition. Och det är ju det som Dementus försöker att vända till sin fördel genom att ta över Gastown. Jag tyckte ju också att musiken var ju väldigt stämningsfull i den här filmen, och det var väl mycket den som förde storyn framåt också. Ja, det är samma kompositör som Fury Road. Och det är några spår där som återkommer. Särskilt under de här obligatoriska biljakterna på The Fury Road. Då. Ja. Sen är det också kul att de ger det ett riktigt namn också. Det heter ju ett Road War. Passande för just Road Warrior, visst. Ja. Jo, de gjorde väldigt bra där. Vet inte om det antogs vara den här herren på Citadel. En lite, skulle nästan vilja kalla han lite för Kingpin, men han hade ju en ovanlig uppstyrsel då. Han var ju som deras krigsplanerare. Jag funderar om det var han som hade monologen när de förklarade hur vi alltid har varit med om krig och kommer att fortsätta vara med om krig. Eller om det var det är väl bara en upplösare. Va? Jag tror det. Berättarrösten, det är ju den här historiegubben som Dementus hade. Ja, men just. Han som är klädd i... Det var en intressant kostymdesign egentligen. Ja. Att han har liksom en rock på sig, men är också tatuerad. Så både på rocken och på huden så är det liksom nedskrivet viktiga saker. Så att han ska liksom bevara historien. Han är också som ett lexikon. Ja, han har ju liksom memorerat en massa grejer. Så. En massa ord liksom. Vad betyder det? Sen börjar man rabbla upp vad det betyder. Ja, han är ju som kunskapen från den gamla världen och försöker föra det vidare. Och han förstår ju också, men han måste ju vara, som han förklarar till... Om man gör sig själv ovärderlig för personen som styr, då blir man... Om han är tagen, ja. Ja, om han är tagen bra. Exakt. Då får du liksom vatten och mat för att överleva. Du kan leva gott, helt enkelt. Ja. I en värld som i Mad Max så är det någonting man kan efterstyra. För om man är tagen och man är svår att ersätta, ja, men då kommer man vara kommer man leva tryggt. Mycket tryggare än deras vanliga fotsoldater, så att säga. Ja. Då kommer det bara bli en självmordsbombare eller någonting. Eller något värre. Eller mat åt de där som äter människokött. Som lever i gropar. Alltså de var vidrig. Mole people tänkte jag, men det var inte så långt ifrån. De skördar typ likmaskar och grejer. Ja. Ja, han här som du kallar för Kingpin, han heter ju People Eater. Så. Ja. Det är han som alltid rör sig på bröstvårtan hela tiden. Men han har sina piercings rakt genom kostymen liksom. Ja. Fick mig han har ett nipple window liksom, och så står han alltid där och rör. Det är så vidrigt. Väldigt vridig att se. Bara hur han ser ut, får mig också tänka på ett väldigt välkänt klipp från South Park. Ja, det var det jag tänkte också när han stod där. Just det. Han är en South Park-karaktär, den där. Ja, faktiskt. Jag tänkte, även fast liksom Mad Max inte var med i filmen, förutom liksom i slutet, man fick se en scen, så kändes det ju ändå som att han som hjälpte Furiosa kändes lite grann som Mad Max. Ja, det är tänkt att det ska vara det, ja. Hette han James? Jaha, du tänkte på den här andra hennes mentor. Yes. Just. Ja, det är ju Jack. Jack, så var det. Första scenen med Jack när han klivde på den här lastbilen då. Jag trodde ju först han hade på sig en bandana. Men det visade sig ju vara troligtvis motorolja som de
måla sig runt pannan. Ja, det är som en statusgrej. Ja men visst. Jag nämnde till Göran. Ja men i min headcanon så tänkte jag det där är Solid Snake från Metal Gear Solid. För han hade bandana och var ett badass som aldrig hade förlorat sen tidigare. Så det var min headcanon i hela situationen. Inte för att det hade visat sig vara helt fel vad jag trodde. Men hur som haver. Jag tyckte det var en fräck karaktär. Jag gillar också den karaktären. Ja, jag vet ju inte hur mycket jag ska säga här, för jag har ju skrivit ner nästan hela handlingen. Mm. Men när du liksom börjar prata om Furiosas resa och allt det här, det tycker jag avslöjar alldeles för mycket om filmen. Ja. Det är lättare att prata om såna här sidodetaljer och individuella scener och sånt där. Vi har ju i och för sig gått ut med att det är spoilers för det här avsnittet, men ändå. Och mycket är ju liksom, de har ju bara gjort det lite mer detaljerat av information som vi redan har fått. Mm. Så vi har redan fått information om hur basically hon har levt som. De har visualiserat backstoryn från andra filmer och gjort flashat ut den på ett sätt så att man får en bättre insikt hur karaktären har levt. Och vi vet redan liksom, det här är ju inte om Max, det här är ju om Furiosa. Ja men visst. Det är liksom bara just det att det är ju en del av samma värld. Mm. Precis. Och jag tyckte de har gjort det väldigt bra. Alltså den är spännande. Och det är kul att se liksom hennes uppväxt. Mm. Och hur hon blev den hon är i Fury Road. Ja, men det var ju också som att man fick liksom svaret på vissa hål i storyn också, varför hon är som hon är och till exempel varför ena armen liksom inte finns, alltså att hon har tappat den. Mm. Då får man ju veta det i filmen. Och det är ju rätt så intressant. En liten kritik. Som sagt, man ska ta den här filmen med en nypa salt, om inte lite mer. De har ju varit med om många olika skador som skulle specifikt vara väldigt känsliga för att man skulle antingen bli uttorkad eller dö ganska fort i en sån ökensituation som de lever i. Till exempel om man tappar en hel arm och inte kan ta hand om de återkvarande såren och liknande. De kommer ju blöda ut om det hade varit verklighet. Här nu hon princip kapade av sin egna arm och sen flydde på motorcykel. Ja, hon var ju väldigt uttorkad när hon vimlade vidare när det var slutbensin i hojen då. Men jag tror ju inte hon skulle överlevt om hon hade tappat armen och inte hade kunnat ta hand om såren. Så det finns ju några aspekter där det är lite övermänskligt och folk skulle inte nödvändigtvis kunna klara sådana här sår. Det var någonting jag tänkte på där också med, om vi snackar om hur man har filmat saker och ting. Sen sammansättning och sånt här, att det är liksom inte strikt verkligt, utan det är en, jag vill kalla det en förhöjd verklighet. Det är lite vad ska man säga, jag ska inte kalla det överdrift, men det är en sorts ett stilval i hur man har filmerna som. Så att det är liksom lite drömkänsla nästan. Och just såna här grejer med hon har kapat armen och när scenen, då ser man liksom hur den hänger i en kedja liksom, och det är med kameravinklar och det är mycket annat sånt där. Men alltså jag tänker att det bidrar till känslan om hur det här är en legend. Ja. Och det är ju någonting som återkommer i Mad Max-filmerna. Att det är ju en legend om den här personen. Med saker som inte riktigt kanske fungerar rent logiskt. Men som ändå är det är som en del av berättelsen. Så det är ju en saga i princip. Max kan dyka upp i flera olika filmer trots att han borde vara decennier äldre liksom. Och sådana saker liksom, att det här är inte en berättelse om
person som är 100% trovärdig, utan det är ju den här gubben då. Mm. Med sin rock full med information som håller på att berätta en saga i princip. Och därav har man alla de här lite mera overkliga inslagen. För det är ju en historia liksom. Och den här Max-karaktären är ju basically en vandringssägen. Så den ändras ju med tiden. Så därför liksom finns han i olika årstider eller olika decennier. Så ser jag på det. Ja, nu har de ju försökt att etablera en sorts tidslinje. Och jag tror att det är tänkt att det är att Furiosa utspelar sig 45 år efter katastrofen ungefär. Mm. Jag tycker 45 år, det är en ganska avsevärd tid. Första filmen var den under katastrofen när den höll på att hända. Ja, det är liksom under samhällskollapsen. Ja. Om ni kan refresha mitt minne lite grann. När utspelade sig första filmen? Bara för att få ett perspektiv på universumet. Ja, det var väl 78 eller något sånt där. Och det var ju rent mytologiskt en följd av energikrisen på den tiden. Ja, men visst. För att det liksom höll på att spåra ur och ovanpå det kalla kriget och så vidare och så vidare. Så den här samhällskollapsen i Mad Max-universumet, det är liksom en vidareutveckling på det. Den logiska följden liksom. Okej, nu har vi energikris. Ovanpå det, då blir det stormakterna börjar att leka med kärnvapen. Och det blir krig ovanpå det och sen blir det en massa följder på det med klimat och allt. Och så till slut så har man en situation där Australien har i princip gått tillbaka till medeltidsnivå. Vattenkris, matkris. Och sen så, ja, allting blir en öken. Ja, men då blir det ju som sagt. Ja, när berättarna nämner ju en massa olika krig. Precis. Och liksom, vattenkriget. Det kanske man vill undvika. Mm. Just det. Ja, vad har vi mer att säga om skådisarna? Jag tänkte liksom Furiosas mamma. Mm. Jag gillar ju också hennes karaktär. Just med hur skicklig hon var som sniper. Och att det kändes som att Furiosa hade ju lärt sig lite grann från henne liksom. Fick man ju se lite grann senare i filmen. Jo, hon hade ju en angelag att bli en bra krypskytt från hennes mammas sida. Och hon hade ju blivit lärt många kunskaper. Det kunde ju märkas bara hur lite hon var egentligen rädd för. Hon hade ju inga bekymmer och i princip kastas ut för ett väldigt farligt arbete när de skulle häkta tillbaka en grävbil som höll på att falla av när de skulle lyfta upp den i citadellet. Hon tog ju ansen det även om hon var i en krivig situation där hon var i princip en av de vanliga beggar-typerna av citadellets folk. Och därav så fick hon ju ett arbete där hon kunde fortsätta arbeta som på insidan men vara en typ av, vad ska man kalla det? De trodde ju att det var en pojk då. Så hon var ju lite i skuggorna och försökte undvika att bli utredd för vem hon egentligen var. Jag kan säga det, Anja Taylor-Joy har ju den här förmågan att smälta in och också spela övertygande tonåring genom att hon är ganska liten till utseendet. För att i de scenerna så ska hon väl vara typ 15 år eller sånt där. Vem var det som spelade henne när de var typ 8 år? Ja, det kommer jag inte ihåg.
Det var lite grann som att jag kände igen henne på något sätt. Jag vet inte om jag uttalar det, men typ Alyla Brown heter hon. Mm. Eller Ayla kanske man säger. Ayla Brown. Hon gjorde faktiskt ett riktigt bra jobb. Den andra lilla flickan, var det hennes syster? Valkyrie, ja. Mm. Hon är ju med i Fury Road också som vuxen. Precis. Det var ett tag sedan jag såg filmen så jag började fundera. Och så har vi ju Angus Sampson som The Organic Mechanic. Jag gillar honom. Och kul att få se liksom att han faktiskt var först med Dementus. Mm. Och så vart han som ett byte då, liksom, för att han skulle få köpa Gastown. Så det var ju liksom lite intressant. Det är just liksom hur han introducerar sig. I'm the Organic Mechanic. Och så är Tom Burke som Praetorian Jack. Mm. Också en fantastisk roll. Som en mentor till Furiosa. Då. Alltså hans karaktär påminner lite grann som en snäll Snake Plissken. Mm. Jo, jag får Han en hade en bild. liknande vibe liksom. Ja, oh. Vad kan vi säga om ljudeffekterna? De hörs. Sant. De är ju ganska episka. Ja, de tillför ju draman, speciellt explosioner och eldsvådor och allt vet jag. Och generellt, men hur går den här, om vi säger allt ifrån motorcyklarna, hur det är från allt från shoppers till typ dirtbikes till allting då. Tuk-tuks nästan. Deras halvfabrikat. Vissa har lite det ljudet. Ja. Mopedaktigt nästan. Och sen speciellt, all den här skroten, om vi ska säga så. All skrot mot den här typen av desert terrängen. Och generellt när de kraschar in i stenar och hur de går mot stora backar. Och sen explosionerna från de här. De hette något speciellt med lansarna med explosioner. Explosiva ämnen fram till. Jag tror de kallade det. Warboys. Ja. Och så var det en del där när vissa av Dementus gäng hade defektat hade de ju gjort deras egna, vad kallar de ledaren? Octopus bossen då. Några av deras killar hade ju gjort en contraption där de hade i princip parachutes och stora fläktar på ryggen. Och det tillförde ju mycket av ljudet och generellt upplevelsen. Men de här har faktiskt planerat och vill ta ner alla konvoj som de kan hitta. Och mycket klang och mycket mycket avlossningar av vapen och liknande, så det spelar ju in mycket. Undrar hur döva de här människorna är på lag när de skjuter innanför metallboxar av olika slag. Typ bilar Och explosioner. Oh jo. Alltså var så nära explosioner som de är hela tiden. Alltså, du kan inte ha någon hörsel kvar. Nej, tinnitus hela tiden. Det skulle vara att de har typ någon sån här, gjutna hörselproppar som smälter in så pass bra så att de inte syns. Jag tror inte Fast att det det är nämns ju deras inte. prio i en sån här situation. Men ja, kanske om man är specialist och behöver hörseln för något annat kanske de har hittat någon lösning. Men annars så tror jag ju att de flesta i den här universumet är ganska döva om de har varit med om explosioner. Jag tänkte väl mest för skådespelarna. Jo, för skådespelarna, absolut. Jag har för mig att Bullet Farmer är tänkt att vara döv. Att han, ja, med sin kärlek för skjutvapen. Det kan jag tänka mig. Det verkar lore-friendly. Inte någon sorts ljuddesign, men någonting som kröp upp i huvudet på mig. När de körde den här långtravaren full med kålhuvuden och potatis och mat. Där bak så var det ju
kort person, hur ska vi kalla det? Skådespelaren. Vad hade han för funktion egentligen? Det var ju någonting att han skulle hålla ut tills han fick grönt ljus att göra någonting. Man skulle aktivera den här vapnet bak till på Ja, genom en spinnande. nybyggda war rig. Ja. Okej. Ja, jag blev så fundersam för senare i filmen kunde han aktivera det inne i trucken då. Så jag tänkte, men hade han någon annan? Han höll ju i någon typ av kapsel också. Om ni kommer ihåg det. Ja, men det är ju den där sprayen. Var det sprayen? Okej. Alltså du lekte med den och sprayade på handen istället. Ja. Som sagt lite off the rails, men jag bara blev fundersam. Vad hade han för funktion egentligen mer än att han skulle dra igång den här spinnande dödsmejseln då? Ja, men det är just för att han var liten så han fick ju plats där inne. Ja. Han tog inte upp så mycket plats. Ja, då kunde precis. de ha mer råvaror där. Ja, det var säkert att han kunde aktivera den vid behov istället för att chaufför var tvungen att hålla öga på det. Det som jag undrar över det var för Immortal Joe sa att de skulle bara skicka potatis, men de skickade kolhuven också. Jag tror att de fler provisionerna som de ville behandla. De ville ju ha mer provisioner, mer vatten, mer mat och mer av allt. Han sa, ja, ni kommer få mer mat, men ni får bara 30% mer av potatis, inte av kolhuven Ja, okej. och andra matvaror på det sättet. Mjölk. Ja, det missade jag. Ja, men jag tror det var en fjärdedel mer av mat och så var det en tredjedel mer av vatten. Hade de kommit överens om. Och så fick han ta över Gastown istället för den här andra herren då. Vem var hövdingen över Bullet Town? Eller Bullet... Och det är han som hade mössan med en massa kulor och sånt. Ja. Bullet Farmer. Bullet Town, ja, precis. De skulle väl komma ut med en till också. Wasteland eller vad den heter. Ja, det var ju lite spekulation där att det har inte gått så bra för filmen. Men jag får med att medias reaktion på det där har ju varit lite överdriven. De menar ju att det gick inte bra med Furiosa-filmen så då blir det ingen uppföljare. Men alltså det är mera liksom vad Miller pratar om där är ju mer att vad tycker folk om filmen? Tycker de att den är bra? Vill de ha mer? Det är på den nivån. För Mad Max-filmerna har faktiskt aldrig varit stora framgångar. De har inte varit såna här pengamaskiner liksom. Nej, men de har varit omtyckt. Ja, alltså de som precis. Det är ser den kult och det är tycker att den är bra. spektakel. Och Ja. folk vill se det och folk uppskattar. Så det är inte så konstigt att det blir fler filmer även om de inte liksom gör folk så jätterika. Mm. Men han tycker om att göra filmerna så. Det är ju ett ganska nischat universum för det är ju ganska brutalt, blödigt och som Demente säger, det finns inget hopp i det här universumet. Det finns bara hat för vissa människor. Så ja, filmen har ju inte det bästa budskapet om man generellt känner det. Men en film ska ju vara feelgood i slutet av dagen. Men det är ju inte riktigt den här serien känd för. Nej. Så det finns säkert sådana aspekter varför den inte drar in pengar på samma sätt som kanske en annan serie hade gjort. Det är mer tragedier än vad det är lyckliga slut. Precis. Även om lyckliga delarna är ju typ bara, ja men det är ju varit mindre tråkigt. Men någonting som hade kunnat gjorts bättre dock, jag hade velat se Dementus intagande av Bullet Farm. Typ så efter de hade kommit dit och slagits lite grann så borde man fått se tillbaks liksom bara dagars tidigare. Ja, Så de visade efter Furiosa de har varit där liksom dagar tidigare. de skulle kunna säkert göra en variant av det som hade fungerat utan att förstöra pacingen i filmen. Men som du säger, ja, det blev ju väldigt tvärs in på från att Bullet Farm var ju som eget ägt och sen så var det ju, men vi ska komma dit. Först var ju Sentinel sa ju att de skulle komma dit och erövra och ta så mycket kulor som möjligt för att skjuta ner Gastown. Och Gastown hade ju samma idé fast tvärtom. Men nu blev det ju som, ja, de skulle passera Bullet Farm. Men det var redan
erövrat. Och det var ju en ambush-princip. Vi hade ju inte en uppfattning om att något riktigt hade hänt förrän vi såg den där hunden. Och någonting var ju väldigt fel då. Men sen så var det ju vi hade ju ingen uppfattning om vad som egentligen hände folket som var i Bullet Town, utan det var ju bara Bullet Farm. Det gick ju väldigt fort för Dementus att ta över Bullet Farm. Mm. Ja, något sånt ställe tycker jag borde ha varit mycket hårdare försvarat. Det tycker jag också. Det är deras enda källa till skjutvapen. Och de som håller i Bullet Farm borde ju då vara väldigt välbeväpnade och kunna... För de hade ju satt upp de här blockerings... vad det nu heter. För att hålla fordon borta. Runt omkring. Så att de hade ju möjligheten där att ha nästan som ett... Belägring. Ja, precis. Alltså, det skulle vara väldigt svårt att inta. Ja, de kallar ju ett fortress. Ja, precis. Så att det skulle ha varit mer av en strid, om man säger så. Om det är någon faktion som skulle vara välbeväpnade skulle det vara Bullet Farm. De som har vapnen och all ammunition i världen för att kunna beskydda sig själv. Den andra grejen jag kan komma på, men det kanske man redan fick svar redan i Fury Road. Alltså det här grönskestället. Att hur det blev liksom ett träsk. För i den här filmen så kändes det som att man fick ju bara se det i början. Och sen så fick man ju se när hon blev bortförd. Sen så fick man ju inte se så mycket mer av det stället. Utan man fick ju se det sen liksom i slutet i eftertexterna liksom med bilder från Fury Road där man såg liksom hur hela det där stället har blivit ett träsk och liksom då olika såna här konstiga monster som rör sig runt på området. Alltså folken på stylter. Kråkfolket. Ja, det är ju en grej där att Green Place är liksom hennes hopp för framtiden. Så sen i Fury Road hon inser att nu har ju redan passerat det. Det finns inget Green Place längre liksom. Då bryter hon ju ihop där. Ja, förutom i City där. Det är typ det sista. Vad vi vet. Ja, det är ju en följd av den här större ekologiska kollapsen då. Någonting jag tänkte på det var ju att de här banditerna med som piggsvinshjälmar med som taggar på sig. I Fury Road så kallas de för buzzards. Och då var de uteslutande ryssar. Då tänker jag, vad är övergången då i Furiosa liksom? Då har ju det här gänget kommit igång då. Ja, men i någon period där så blev ju tydligen medlemmarna ryssar. Det är ju lite av en Ja, jag förstår vad du menar. Ja, men man kan ju spekulera i, men var det något av ryskt folk från en armé som hade kommit till den australienska borden och hade börjat anfalla där någon gång i historien, men då är det ju fortfarande någon generation efter som troligtvis skulle vara de här människorna som var på motorcyklarna. För frågan är om de är lite för... Det skulle vara för gamla om det var från den perioden av världsvinnare fortfarande var att det inte hade totalt kollapsat så att säga. Som sagt, jag vet lite för dåligt om universumet, men det känns ju som att det gick ifrån lite som Johannes säger. Hur kom det så att det blev som australiensare till ryssar under den här tidsomsättningen? Om det ska vara samma faktion på det sättet. Eller snarlikt i varje fall. Vart kom ryssarna ifrån? Ja, jag kan ju ha fel också. Att det inte är samma grupp, säger så. Ja, men för all del. Har vi några övriga tankar eller
eventuella idéer till nästa gång. Visst hade vi någon film vi hade diskuterat tidigare tillfällen om vi skulle kolla vidare? Jag tänkte på Northman. Mm. Jo, men den är jag också sugen på att se. Ja, det är väl den och så sedan senare om vi kan fortsätta på någon av Underworld-filmerna. Ja, men precis. Och i den serien också avsluta. Jag tror jag har 2 till. Sen också om ni lyssnare har några idéer så kan ni alltid skriva en kommentar i kommentarsfältet. Och även om eventuella synpunkter så kan ni också skriva det. Annars om ni gillar det ni lyssnar på så gilla gärna videon och prenumerera gärna på Studio Rex. Ni hjälper både oss och andra projekt som läggs upp på YouTube-kanalen. Annars så får jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Hej då!